destruction. Hallå allihopa, och den här videon vill jag bara tacka er för vad ni har gjort för oss. Som ni ser här framför er så står det 50 subscribers, och det är så många subscribers vi har just nu. Och bara säga tack för allt, all support och alla likes ni ger på våra videos, och hoppas att ni fortsätter så. Tack för att ni tittade.